Här är Sam, Small and Affordable Maritime Robot. Eller Small and Agile Maritime Robot. Roboten Sam har skapats i SMARC, som är ett nationellt tvärvetenskapligt industriforskningscentrum. Här utvecklas marina undervattensrobotssystem och det leds av Ivan Stenius. Dagens robotar, de är relativt enkla och man programmerar dem för att operera i ett speciellt mönster, men de har begränsad intelligens att realtid kunna hantera och ta beslut och göra ändringar i sina operationer. Och det är där som vi vill göra intryck och ta den här nästa generations undervattensrobotar så att de kan operera på egen hand i de här miljöerna. Två viktiga utvecklingsområden är kommunikation och navigation. För så fort du kommer under vattenytan blir kommunikationsförmågan drastiskt begränsad och blir i princip obefintlig några kilometer ner. Ja, men det som gör det så svårt är att radiovågorna absorberas. De tränger inte genom vatten helt enkelt. Så att GPSen funkar inte och din vanliga mobiltelefon 4G-täckning funkar inte. Så att så fort du är bara någon decimeter under ytan, så allt det där borta som vi är vana vid vad det gäller att kunna kommunicera och prata med varann eller skicka data, skicka film och veta ganska precis var vi är. För att kunna navigera under vattnet måste man veta i vilken riktning farkosten går och hur fort den går. Först då kan man ta reda på var farkosten befinner sig. Då är en av de viktigaste sensorerna som man har på farkosten är något som kallas för en Doppler-hastighetsmätare. Och det är egentligen samma effekt som vi hör när vi hör ett tåg åka förbi en järnvägsövergång. Man hör den här ändringen i hur det här låter. Ding, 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 ding. Och den skiften i frekvensen, den kan man utnyttja under vattnet när man skickar ut akustiska pulser som studsar tillbaka från botten för att räkna ut hur fort farkosten kör över botten. Forskarna använder sig också av AI och maskininlärning för att få roboten att navigera själv. Aldo Terán Espinosa är en av forskarna som utvecklar tekniken. So what we want to accomplish is basically to solve the holy grail in robotics, which is solving the simultaneous localization and mapping problem, which basically means that we're able to send out the robot on the water and using all its sensors and using signal processing techniques and machine learning techniques to be able to generate a map of its environment where it's at right now and localize itself in it so it can navigate it successfully, avoiding the obstacles and being able to plan its own mission to whatever target we set it to. Med sina datorer och sensorer och med AI och insamlade data lär sig roboten att ta egna beslut. Ju mer data AI får öva sig på, desto bättre blir navigeringen, även på platser som hittills varit svårtillgängliga. Till exempel medverkade SMARC nyligen i en expedition till Antarktis där en större robot körde in under glaciärerna och samlade in data till projektet. När man väl lärt roboten att navigera måste man också få roboten att åka dit man vill. I SMARC-projektet har man byggt två egna robotar. Den minsta är Sam, som Josefin Severholt utvecklar. Om man kollar på marknaden idag vad som finns, så finns det väldigt många robotar som har många propeller. Man kan styra väldigt precis, man kan peka dit man vill. Eller så finns det de som ser ut så här som kan åka väldigt långt, men de åker bara rakt fram. Lite torpedliknande. Men vi vill kunna ta båda dem i samma paket. Så vi vill ha en som kan åka långt, men som vi också kan styra ganska precis. För att slippa ha en massa propellrar överallt har Sam istället aktuatorer, ställdon, som används för att styra olika mekanismer. Det gör att man kan ändra vikten på olika ställen på roboten för att få den att peka upp eller ner. Och man kan också vrida vikterna på insidan.
En tank kan ta in och ut vatten så att ubåten blir tyngre eller lättare för att sjunka eller stiga. Och så har den två propellrar som kan ställas in individuellt och som går att rikta. Så alla de här tillsammans kan man då använda för att åstadkomma mer precisa rörelser än att bara köra rakt fram eller bakåt. Just nu försöker teamet att programmera och lära Sam att göra en så kallad sneak peek, helt utan manuell styrning. Då ska Sam ställa sig upp och sticka upp över vattenytan för att till exempel kunna använda kameran som sitter längst fram och ta en bild. Det är svårt när man kommer upp i vattnet, men det visste vi innan att det är riktigt svårt att få till. För att när du kommer upp i vattnet så ändras balansen. Flytkraften ändras ju. Så det ser väldigt snyggt ut under vattnet. Men just när man kommer upp så är det svårt att få till. Att ladda eller tanka en farkost under vattnet är naturligtvis ganska svårt. Det blir därför viktigt att använda sig av komponenter som inte drar så mycket energi och att de blir små, lätta och strömsnåla. Och att endast den komponent som behövs för en specifik användning är på och att data från just den komponenten sparas medan andra komponenter är vilande när de inte används. På den större roboten tittar forskarna även på möjligheten att använda vätgastankar och bränsleceller. So this is a simulation of a docking station used for underwater docking, and it can be either mounted individually on the seafloor with some anchors, and you can put a charging station for other UVs, or you can put a offloading station for data. Or it can be mounted on a submarine or another UV, so you can do underwater, autonomous underwater docking. And how we plan to do that is using these light beacons that we have on the edges and at the front. And using computer vision techniques, we can estimate the relative position between the camera on the AUV or the robot and the docking station. SMARC är ett industriforskningsprojekt som startade 2017 och ska hålla på i 8 år. Huvudfinansiären är Stiftelsen för strategisk forskning, SSF, och forskarna kommer främst från KTH, Stockholms och Göteborgs universitet. Dessutom är flera företag och myndigheter involverade. Och det finns gott om tillämpningar och önskemål om vad tekniken som utvecklas i SMARC ska användas till. Till exempel för produktion av framtidens mat i algodlingar. Nej, men här jobbar vi med en liten algodling som vi har där vi odlar då sockertång. Och den har vi anlagt lite här nära Kristinebergs marina station här för att vi ska kunna ge oss ut där och testköra roboten och lära roboten att dels vara i en algodling. Lära sig känna igen repen, schacklarna, kunna mäta storleken på algen och så vidare för att kunna ge en framtida algbonde viktig information. Men i framtiden så tänker vi oss ju att roboten ska vara långt ute till havs där algodlingarna är och göra olika typer av inspektionsrunder då under den vintersäsong när de här algerna växer och frodas då för att förvarna om kommande skördar och så. En annan tillämpning för roboten är att hitta olika utsläpp och kemikalier i vattnet. Adela Dumitrasco utvecklar instrumentet Sniffer. Så ja, vi kallar det Sniffer på grund av det vad den gör faktiskt. Så man vill detektera i realtid, så sniffa i realtid och hitta små mängder. Vårt intresse är att detektera polyaromatiska hydrokarboner, förkortat PAH, som är giftiga molekyler och som finns mer eller mindre överallt i vatten i stora mängder. Och för att kunna detektera dem använder vi Raman-teknik, och det är vad ni ser här. Och det är en spektrometer, laser och vår prov som analyseras. Och allt det här kommer att minskas och sättas i en vattentät låda som ska sättas senare på en undervattenrobot. Med hjälp av SMARCs robotar testar forskarna tekniker och idéer som sedan industrin kan produktifiera och vidareutveckla.
Alltså vår vision det är ju att bidra till nästa generations undervattensrobotar. Och det menar vi med att just få in den här intelligensen, realtidsintelligensen i robotarna så att de verkligen kan ta beslut under tiden de utför ett uppdrag. Och vår förhoppning är ju såklart att det här kommer att gagna dels svensk industri så att de blir mer konkurrenskraftiga. Men också att vi kan vara i ett globalt perspektiv med och bidra till att göra haven mer hållbara, att vi utnyttjar våra resurser i haven på ett hållbart sätt. Och de här tekniken tror vi kan vara en nyckel i att åstadkomma det. Och samla in data är bland det viktigaste vi behöver för att förstå hur mår våra hav. Vi kan inte agera om inte vi har data som beskriver hur haven mår.